Hej och välkomna till en ny makeup tutorial. I min förra sån här smoky öga video så var det många av er som bara: varför visar du inte basen? Du måste visa basen. Och många ville helt enkelt ha en liksom video hur jag gör min bas. Så det är det vi ska visa idag. Eller jag ska visa er och ni kan få se om ni vill. Och för, alltså jag gör typ alltid samma bas. Oavsett om det är party, om det är vardagsliv, om det är studiedag, K-dag. Nej, men ni fattar. Jag gör som alltid samma rutin. Och så här ser den ut just nu helt enkelt. Häng med så ska ni få se. Så där, vi kör igång. Så nu har jag tagit på då dagkräm plus ögonkräm. Alltså jag har märkt att det gör så stor skillnad för mig. För att concealern ska se bra ut under ögat så är det. Ursäkta, timern här. Alltså för att concealern ska se bra ut så har jag märkt att det är otroligt stor skillnad om jag har ögonkräm eller inte. Fast det kanske då beror på vad för slags underögsparti. Det beror ju säkert på vad ni har för slags underöga. Jag har väl då en liten torrare öga så att det creasar sig mycket enklare om jag inte har ögonkräm. Då till det viktigaste i livet. Primer. Jag kör antingen på den här, Smashbox, lila. Eller så gillar jag även Benefits Pore Minimizing. Jag vet inte exakt vad den heter. Men jag älskar så här Pore Minimizing. Everything. Varning, det är beroendeframkallande. Har man väl börjat med något porminimerande, då är det som svårt att gå tillbaka till ett originellt liv. Och det här smorslar vi då helt enkelt på. Där man känner att det behövs. Jag brukar hålla mig till mitten av ansiktet kan man säga. Näsan är som porig. Sen tycker jag, alltså den hjälper ju även mot så här, ni vet, fine lines. Man brukar, vad säger man? Säger man fina linjer? De är ju inte fina. Rynkor skulle jag säga. Och det här hjälper både så att man får en slätare, finare hy, som vet man får som en bra yta att påbörja arbetet på. Man kan jämföra det kanske med att man spacklar innan man börjar måla på att fixa tapeten sånt där. Och slutet också att jag kan någonting om hemmet helt enkelt, jag kan inte något sånt. Så, nu känns det som att jag kan börja dagen. Jag måste ta bort det här håret, annars kommer jag få foundation i hela håret. Det kommer jag få ändå, men lika mycket. Sen använder jag lite olika foundations. Men den här har varit en trogen betjänare i sommar. Maybelline's Fit Me. Och det här är alltså Luminous Smooth Normal to Dry Skin. Man känner helt klart att det är så här för dry skin. Den är lite lystrigare, lite nice sådär. Och jag köper alltid färgen 250. Den är ganska mörk. Men det är för att jag ska kunna så matcha in när jag har busat mig och inte. Så jag använder aldrig den där på vintern utan det är som på sommaren när jag har lite kulör på kroppen. Den har jag lite olika. Jag brukar blanda den med. Den här brukar jag gilla men alltså jag tror att den är slut. Och sen har jag såklart en fuktig beauty blender. Jag kan inte hantera en pensel. Alltså, I've been there, done that, men penslarna jag har provat hittills. Sög. Okej, den här var i princip slut. Ja, nu känns som att det här blir för mörkt. Den har som inte, alltså den är inte helt täckande den här Maybelline. Men den är helt klart så man kan bygga upp den så den blir som man vill ha det. Nej, jag måste nog blanda i lite av den här Milani. Och den här har verkligen alltså en grov täckningsgrad. Det här heter ju till och med Concealer plus Perfect. Conceal plus Perfect, what do you mean? 2-in-1 foundation och concealer. Men vi får helt enkelt ta den och den är verkligen alltså heltäckande. Men jag tycker den creasar sig alltså otroligt vid näsvingarna, ni vet. Och just bara där, jag bara, men snälla, kan du försöka vara på min sida för en gångs skull? Då använder jag mig av små minimerade rörelser. Och sen lämnar jag ögonarean helt tom. För att det är också något jag upptäckt på senare dagar att jag ska inte ha någon foundation där. Det hjälper också alltså, om ni har problem med creasing, alltså ingen foundation. Sen brukar jag gå på. Jag brukar ta ganska mycket på halsen. Man vill ju inte få det här ansiktet som ser ut att sväva i luften liksom. Det ser ut med någon annans ansikte på din egen kropp. Det är inte goals. Så om ni har babyhårsproblem. Tyvärr, där har jag inga tips. Got it all, där och nu ser man helt enkelt, är det någonstans jag skulle ha lite mer täckning, då går man över där en extra gång. This is Africa.
brödsprucka. Sådär, fort var det gjort. Nu har vi en lenare yta i ansiktet. Nästa steg tar jag den här pennan. Smashbox Contour Pen, eller vad det nu heter. Step by step contour stick. Jajamensan, stick heter det visst. Jag har faktiskt ganska nyss börjat använda de här igen. Jag vet inte om någon kommer ihåg förut. Typ såhär, jag tror jag gjorde såhär first impression på dem på såhär, för såhär skitlänge sedan. Men då blev det ju så himla dyrt. För då kommer de såhär i trepack och det kostar typ såhär 500 spänn. Så varje gång den här tog slut var man tvungen att köpa tre nya fast man inte knappt använde bronzen och den ljusaste. Men nu finns den att köpa i single. Och det har faktiskt varit fantastiskt. Den här är faktiskt en gammal. Jag har inte köpt någon ny singular än. Utan den här är en så här jättegammal som jag bara tänkte nyss, bara, jag kanske ska börja använda den. Och då, vet ni vad, ni förstår inte. Så jag kände bara, hur kan jag någonsin ha slutat använda den här? Nej, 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 det får aldrig hända igen. Den är helt fantastisk. Förut körde jag alltid på Urban Decay concealerna. Men jag tycker att den är, alltså den så här, i alla fall färgen jag hade, jag tror inte det finns någon mörkare som är i alla fall en kall färg. Men den kände jag att den är för ljus. Ja men alltså den här är perfekta kontrollfärgen tycker jag. Och den är så enkel att andas ut. Den är så enkel att blanda ut. Så vi tar på. Det här faktiskt tog otroligt lång tid för mig att lära mig. Var ska jag sätta den? Det känns som att ibland har jag haft kontoren här uppe, ibland har jag varit här nere. Det kändes som att jag var ute på farlig is liksom. Jag visste aldrig var jag skulle sätta det. Det kan jag göra med att jag hade ett otroligt runt ansikte. Det kan man ju se faktiskt i min sån här video när jag kollar på gamla videos. Alltså otroligt runt ansikte, stackars barn. Och så det kanske är det att jag har blivit vuxnare. Jag har fått ett vuxet ansikte. Eller så kan det ha hjälpt med fillers. Det tror jag hjälpte till ganska bra. För nu ser jag ändå ganska lätt. Alltså nu är jag så här. Vad fan. I det här ljuset var det inte enklast att se. För att enklast lista ut var så är sin bene. Man kan ju känna på sig, men ni ser som här nu, det är som ett bra tips, alltså, hej ihop. Och sen kolla ner kan också hjälpa er lite mer. Det här. Det är ändå. Går det ändå inte så kan man ha som regel den här, alltså en öron, ingen annan, är det här snibb? Nej. Nej, ja, jag vet inte vad den här slags delen heter. Men den kan vara som en hjälpande hand. Ni som siktar på den, då kommer det nog bli ganska bra i alla fall. Det här gillar jag att ha ju bra liksom. Under läppen, jag förstorar den. Här under tycker jag det är otroligt viktigt. Så där brukar jag börja. Och sen blanda ut det. Med beauty blendern, of course. Ja, jag tycker det här gör otroligt mycket till ansiktet. Det är mitt favoritgrej att göra i livet faktiskt. Man bara, vad är dina intressen? Ja, contouring och inte så mycket annat. Så kan man ta som lite runt hakan om man vill ha en haka. Jag har inte men i livet för en gång sa tandläkaren till mig att inte jag hade en haka. Va? Sen så här, man är lite unge. Ser ni redan nu så här underläppen då? Oh my god. Den blir så mycket större. Ja, tänk jag var så här 7 år och tandläkaren sa till mig att inte jag hade en haka. Jag bara, ursäkta. Men det var för att jag hade sugit så mycket på tummen när jag var liten. Så jag hade tryckt fram. Alltså framtänderna så långt. Så här, åh jag här fram. Och då fattade inte på bak, hakan bak. Ja, jag vet inte hur man gör. Så han sa att jag skulle ha tandställning så jag skulle få en haka. Jag är fortfarande lite överbett men det måste väl ha gått ner då, antar jag. Men jag har alltid varit så här en människa som tar åt mig så himla lätt. Jag minns i princip varenda så här elak kommentar jag har fått. Skitjobbigt. Sådär, när jag har blandat ut ansiktet så ger jag mig på snoken med samma contourstrick. Börja uppe vid ögonbrynet så här så du får en sammansvetsad look. Sen gillar jag att ta så här under för att korta av näsan. Det var Kim Kardashian sa till mig. Eller okej, hon sa det inte nej, men jag såg att hon sa det i en video. Jag bara, okej, Kim. Create that feeling. The sun on your skin as great as breathing. Feeling the space. Något sånt där börjar vi med. Sen är det dags för mitt hatobjekt och det är concealer. Ja, på senaste tiden har det bara fuckat ur runt mina ögon. Det jag då brukar göra är att ta en bomullstuss för att
dubbelchecka, va? Det ska inte vara någon foundation där. Det går inte an. Just nu så använder jag Urban Decay Naked i färgen Fair Neutral. Den är lite väl ljus för mig nu. Men om man blandar på bra, då går det ändå. Varför är den sned? Och sen tar man ändå ner det ganska långt. Jag vet, alltså förut när jag var liten, då tog jag det som... Okej, vi ser den här otroligt ljus, men det kommer att gå att blanda. Nej, men så här ljus brukar den verkligen vara det. Motherfucker. Men alltså att man tar ner det en bit. Men så när jag var liten hade det väl typ bara just här under. Och då, nej, det är svårt att få det att blandas in då. Utan då ser man som bara att det ligger där. Fattar, förstår ni? Och sen ännu ett trick för att göra näsan mindre. Att ta upp concealern en bit. Så det ser ut som att det liksom hör ihop med ditt eget öga. Att det inte är en näsa liksom. Och jag kom på att jag egentligen brukar börja här. Så där brukar vi köra. Och så tar vi lite grann på nosryggen. Lite här. Lite här. Sen brukar jag karva ur just under kindbenen. Sen kan någon nice att ta sina smilinjer så här. Nu börjar det se ut som att jag ska på Halloweenfest. Men det är inte riktigt dags för det än. Nu börjar vi blanda ut helt enkelt. Men ni ser, den går som blandad ut. Det är en väldigt lätt concealer det här. Där tar jag på lite till. Nu ser att det har redan hunnit creasa sig. Blandar ut och sen ska vi snabbt som fan på med puder. Ursäkta mig för den här minen. Jag kan inte prata. Låt vi det där sitta ett tag och bakas in i huden. Samtidigt som vi gör samma sak på andra ögat. Jag kan också böka lite grann om man vill. Okej, nu känns det som att jag tappar kontrollen. Så där, nu ska jag då pudra bort det överblivna pudret med bara vanlig borste. Du växer upp så fort. Och du blir underbarare för varje dag. Oj, oj, oj. Är du trött idag? Härnäst är det dags för ögonbrynen. Här ska jag säga att Viggo har en del att lära. Han har liksom otroligt långa hårstrån på sin ögonbryn. Men det blir en annan video. Åh, kolla, han är lite trött. Oh my fucking god. Sitt. Och jag börjar alltid med Anastasias Brow Definer. Den här är som du har hjärtat i själen, älskar den, brukar jag kalla den här pennan. Det finns ingenting som gör att det går så snabbt att fixa brynen. I'm a camera girl in a camera world. 0,2 sekunder och du har ett helt okej bryn. Det här är magi. Det här finns ingenting så här ens på Hogwarts. No. Ska jag köpa en naturell look, då brukar jag bara ta lite bronzer på ögonen. För om man inte orkar göra någon skugga, utan man bara, ja, don't give a fuck liksom. Då kan som lite bronzer bara vara snyggt för att få lite dimension på ögonlocket. Man tar lite på penseln, smushar dit. Det är en ganska stor skillnad annars. Han har som ett vitt stort concealers ögonlock. Sen kan man försöka få det någorlunda lika om man orkar. Så där, det behövs inte så mycket mer. Utan nu går jag in med browisen och ja, men, skarpa till det lite grann. Det jag ser att det behövs. Och jag har alltid i färgen Tau. Sen brukar jag lite snabbt bara ta concealer, den här från MAC, och en minipensel för att liksom städa upp ögonbrynet och få en skarp och bra linje. Det beror ju på. Jag skulle lätt kunna bara lämna det så här också, men I like to do it. Sådär. Ögon, bryn. Nu går vi över till pudercontour. Så nu kommer jag helt enkelt gå över där jag körde med pennan med Kat Von D's Contour Kit och en borste från Real Techniques. Jag börjar alltid med ljusaste. Det är enklast att börja med en ljusare färg och bygga upp det än att man går direkt på en mörk och svart. Och så känner man bara satan, det vart en lort hög på kinden. Det vill man ju inte uppnå. When did you quit being fun? Should have known better, I'm done. Looks like we faked it, you're leaving naked.
på vår älskade nos. Lite snabbt kan fylla i här. Samt för att få lite putare här kan man fylla i här lite grann. Och snosen. Man inte vill ha den här liksom, jag ligger på dödsbädden looken, så kanske man vill få en lite värme i ansiktet. Och då går jag till Anastasias Contour Kit för jag gillar den bronzern bättre. Vi tar den bronsiga färgen och bronsar till ansiktet. Vi ska se ut som vi kom direkt från Bahamas. Alla bara, ja, det går bra nu, utomlands hela tiden. Man bara, jo, något. Egentligen har man då inte varit någonstans, men varit kvar här i Skellefteå och köpt ett Contour Kit. Jag tror jag tar lite bronzer under, alltså längs franslinjen här också. För det känns som bara nice att ha det. Sen tänker jag böja fransarna. Och här är det något som är så otroligt viktigt. Och det är att värma ögonfransböjaren med hårtorken. Alltså det är sån, det är sån extrem skillnad. Så har ni inte provat det så måste ni prova det. Akta bara så ni inte bränner, för den här kan bli varm. Ser ni det där? I don't know. Ser ni nu? Alltså de går längre än min glowlinje. Sen har vi Too Faced mascaran Better Than Sex. Och det måste jag säga att den håller vad den lovar. Jag har väl aldrig varit någon slags såhär sexgud, kåt jävel. Utan, ja men alltså den här är fantastisk. Jag börjar prova på lite olika metoder hur man ska applicera mascara. Ni har säkert hört det här förut, men jag känner att jag har bara hett på, du vet. Och en del säger bara det är det dummaste du kan göra. Att man ska skrapa av den överflödiga mascaran om man har någon slags näsduk eller papper. Eller det hade inte jag nu, så jag tar bara på själva mascaraburken. Sen att man sätter den mot här nere. Zigzackar samtidigt som man blundar neråt. Det låter jättesvårt och det är det. Men ser ni, då kom det riktigt ända ner i roten. Alltså man ska så... Okej, nu känner jag... Jag fick panik, sorry. För jag kände att jag höll på att gå åt helvete. Ja, sorry, jag är inte den bästa på det. Två målar på mascara, har jag insett. Jag tyckte det här med att blinka på mascaran var jätteobehörigt. Men alla säger att man ska göra det, så det är väl bara vänja sig. Jag tror den här är faktiskt bättre. Ja, det här var kanske inte bästa appliceringen jag någonsin gjort. Men ni ser ändå, de är ganska långa. Nästan så de pillar gud i arslet. Ja, sen gör jag läpparna lite som hastigast bara. Sen har vi mitt favorit rouge just nu. Och det är Milani... Ja, innan vad det heter. Oh my god. Lumos? Nej, det är en trollformer. Luminoso. Luminoso, det är som en peach färgad liten gullros. Och det är man där på sin lilla kind. Okej, den var inte liten, men ni hör den på eran kind. Highlighter, den här är min favorit just nu. Den känns som att den passar i alla lägen. Champagne Pop från Becca. Och nu tänker jag bara, jag tar det här typ överallt ni ens kan tänka er. Brynbenen. Man behöver aldrig. Alltså, chilla med highlighter. Inte ens på vardagen. Mus. Läppen. Nosen. Det här älskar jag. Och sen gillar jag som en liten... större prick här fram, så det blir som att det ser ut som att den svävar uppåt. Om man vill gå lite overkill så kan man ta en eyeliner och bara dra ett snabbt streck här. Då ser fransarna mycket tätare ut. Åh nej! Okej, det där måste åtgärdas. Okej, nu ska jag ta på lite fixplast innan jag gör den sista touchen under fransarna. Men jag kommer på att vi glömde ju highlighta in i innervrån, det kan vi faktiskt göra. För en extra uppbyggande feeling. Så det liksom händer någonting i vardagen. För kanske de kollar på en och bara, vad är det där, en vanlig människa? Men sen kom de att se, oj, hon såg pigg ut. Det är som det man vill uppnå. Okej, jag kommer också att platta till det här fast jag nyss har gjort det. Vad är det som pågår? Ja, men sen var det ju det här med underfransarna. Det gör så mycket till ögat. Se, först det är ingenting där. Det ser inte ut som att det är någon slags behåring.
Alltså de är så ljusa så att jag vet inte ens var jag ska ta på mascara, om jag ska vara helt ärlig. Utan nu går jag med på känn. Nu kan jag... Oj, satan. Nu kan jag faktiskt säga att jag håller på att stressa i det här. För att jag har slut batteri i min förbannade kamera. Och sen den här för ännu mer uppigging. Oj! Och sen på läpparna så har det här blivit så här min go-to läppstift. Den som bara varit undanjämt i mitt hem hur länge som helst. Sen hittade jag den nyss och jag bara, ah, nice. Det kändes som summer, det är väldigt, väldigt nude. Men har man läppen under så tycker jag det är ganska nice. Och det heter Crème de Nude. Crème de la Nude. Och jag har någon sån där special edition förpackning. Så här ser det ut. Väldigt, väldigt gulligt. Men jag tror att det här finns i MACs ordinarie sortiment, så man kan ju köpa originalförpackningen. Lite sådär, sen brukar jag även typ jämt ha gloss nu för tiden. På sommaren känns det som att det är glossy times, vi tar det. Mina flesta läppglans verkar vara typ borta i väskor och OSV, men vi tar det här. Milani, det heter också något med nude touch, men det är som lite golden shimmer. Så där, det var i alla fall min basrutin. Viktigt meddelande. Och jag gör då typ jämt samma, så oavsett om det är vardag, fest, sen finns det inga mer tillfällen. Men då var det allt för mig idag. Vi ses snart igen i en annan video. Hej då!